Hej! Vi har tagit fram en plattform som med hjälp av mikrotransaktioner utnyttjar outnyttjade kundgrupper. Mitt namn är Carl Johansson och jag är en av grundarna till bolaget Quickly. Med hjälp av marknadsundersökningar såg vi ett behov som inte var tillfredsställt och därefter anpassade vi vår produkt efter just dessa marknader. På denna marknad såg vi att det fanns ett behov för förändring och vi bestämde oss för att utveckla en plattform som identifierar hur dessa kundgrupper kan nås mer effektivt. Vår produkt är skalbar och vi ser även ett behov ute på den internationella marknaden. Vi hoppas att kunna nå dessa kundgrupper i slutet av 2022.